Bakom alla de många hundra porträtten på Skoklosters slott döljer sig också dramatiska livsöden och berättelser man minns långt sedan man hört dem. Slottets par har den här gången blivit de bägge mycket olika systrarna Amalia och Aurora. På väggen i grevinnans förmak, där hänger en bild av Amalia Königsmark. Hon och hennes syskon var kusiner till Juliana Wrangel, Skoklosters slotts ägare sedan pappa Carl Gustav dött 1676. Amalia var lilla syster till den betydligt mer kända Aurora Königsmark och skulle kunna beskrivas som familjens duktiga flicka. Hon var den enda av alla fyra syskonen som gifte sig och skulle i sinom tid bli konstnär av sådan kaliber att hon idag finns representerad på Nationalmuseum. Helt annorlunda var det med Aurora, vars porträtt hittas i samma rum som systern, rätt över dörren ut i omgången. Aurora Königsmark ansågs vara en av sin samtids vackraste kvinnor. Och bekant är kanske den tvivelaktiga historien om hur hon som drygt 40-åring skulle ha försökt förföra den hälften så gamle och inte speciellt kvinnovurmande Karl XII. Systrarna Königsmark tillhörde landets förnämsta och rikaste adel och gjorde såväl succé som skandal med sitt frisinnade levande. De hade råd, både ekonomiskt och socialt, att tänja på gränser utan att bry sig allt för mycket om vad konventionens bud dikterade för unga kvinnor. Särskilt Aurora tog samtiden med storm vid Medevibrunn den fabulösa sommaren 1682 när reduktionens järnhårda hand redan börjat krama adelslivet. Även Juliana Wrangel och hennes lilla syster Augusta deltog i festligheterna vid Medevid denna sommar. Och Juliana hade dessutom med sig dottern Eleonora Brahe. Dock roade de sig alla på ett något stillsammare sätt än de vilda systrarna Königsmark. Aurora uppvaktades under sitt omväxlande liv av åtskilliga förnäma friare, men förblev trots detta ogift och skulle dö ensam på klostret i Kvedlinburg i nuvarande Sachsen-Anhalt. I Medevi, där träffade hon den unge Claes Gustav Horn. Men deras förhållande fick ett snöpligt slut och tvingades fly utomlands efter en misslyckad duell. När de återsågs i Tyskland efter ett antal år under vilka hon troget väntat på honom, då var han försupen och skuldsatt. Och då hon snart märkte att hans intresse för henne numera inte sträckte sig längre än till hennes börs, då bröt hon förhållandet. Inte ens hennes långvariga relation med kurfursten av Sachsen, Karl XII:s fiende August II, lära botat henne från sorgen över den första kärlekens bedrövliga slut.